Sådant har gått i eftermiddagens andra lopp, ett Montelopp, ett Lightning öppnar bra utifrån, kommer nummer två, Winston de Frise. Där finns också nummer fyra, Rodens Delano, fem, Lokumami. Och så rutar in i den första svängen, strax dags för den första kvartsmilsnoteringen. Ett Lightning blir av med ledningen till fem, Lokumami. Kommer upp till den första kvartsmilsnoteringen alldeles strax. Så ser det ut där på en 10,9. För ledande fem Lokumami följd av ett Lightning, sedan två Winston de Frise. Galopp ner i kön för åtta Ali Sting. Och ekipagen är ute på långsidan. Sedan finns tre Locklock i andra spår som trea följd av. Där finns också nummer sex Star och Capricorn som näst sista häst. Så ser det ut där på långsidan. Bakom ledaren har vi nummer 7, Royal Viking, strax dags för andra kvartsmilsnoteringen på 16,7. Ett Lightning finns bakom ledaren. 7, Royal Viking, finns på utsidan. Sedan finns nummer 2, Winston de Frise, som fjärde häst, följd av nummer 3, Locklock. Så ser det ut där strax i dags för den tredje kvartsmilsnoteringen. Vi har grepp invändigt just nu för 5, Lokumami. Som är på väg in här i den utgången av den sista svängen. Tredje kvartsmilsnoteringen är dags för ledande nummer 5, Lokumamis del, följd av ett Lightning. Tredje kvartsmilsnoteringen på 16,5. Då provar också nummer 2, Winston de Frise, ett Lightning ut i banan. Längre ut provar också nummer 6, Star och Capricorn, men det är alltjämt nummer 5, Lokumami, som leder. Så ser det ut där inne på upploppet när de närmar sig. Det är 7 Royal Viking som provar. Här kommer nummer 2, Winston de Frise, upp på utsidan också. 7 Royal Viking eller nummer 2, Winston de Frise, som är så gott som sida vid sida. Den sista biten, 7 Royal Viking eller 2, Winston de Frise, som försöker komma närmare. Men det är 7 Royal Viking som vinner.